välkommen in till oss. Hos oss får du tillfälle att utveckla dina förmågor inom de olika programmen. Mycket handlar om att göra saker på riktigt. Du vidareutvecklar dina förmågor i de olika arbetsmoment som förekommer. Jag heter Leo Bylund, bor uppe i Stöde och jag pluggar på fastighet, anläggning och byggnation. På morgon åker man till skolan, kliva av, gå och prata med kompisar uppe i elevhallen. Kommer ner hit, byta om till arbetskläder, gå igenom dagen. Sen börjar vi med arbete. Vi gör stuga, vi gör blomlådor, lådor. Kunde ingen beställa, som den här stugan har ju någon beställt. Stå ute och såga, väl helt okej. Jag gör så här bara måndag morgon. Jag klippar gräs, det känns som typ en frihet för att komma ut. Jag går andra året på hotell, restaurang och bageri. Vi börjar med morgonsamling, kollar så att alla är här. Och sen så går vi in i köket och förbereder det vi ska göra inför dagen. Så igår gjorde vi pasta och skinksås och idag bakar vi scones som vi säljer i vårt fina café. Vi serverar våra elever som går här och även lärare som jobbar här. Det jag tycker är roligt är nog att jag kommer till mina kamrater väldigt ofta. Vi kommer varandra nära eftersom att det är så pass litet ändå. Och sen att vi kan jobba tillsammans och skapa ett team. Det vi säljer i kaféet är ju mycket av det vi gör i köket. Det som känns bäst är ju att vi gör det tillsammans och så kan vi sälja det vidare till de som inte har gjort det.